Alltså nej, ni förstår inte hur taggad jag är på dagens video. Kicks egna sminkmärke Beauty Act har släppt stickprodukter. Vi har alltså stick, contour slash bronzer menar jag. Det finns highlighters och det finns blush. Jag har köpt de två highlighters som fanns. Två av fyra bronzerstick eller contourstick. Och två stycken utav rouge-sticken. Och det fanns fyra även där tror jag. Och de har jag köpt. Idag när jag köpte de här, ni får den här videon imorgon om jag räknar rätt. Så är det 3 för 2 på allting ifrån Beauty Act. Alltså allting ifrån Kicks egna märke. Och det finns mycket bra. Jag har flera videor på märket, men idag ska vi prata om de här. Och du vet, jag älskar krämprodukter, jag älskar stickprodukter. Jag älskar allting som har med det att göra. Och jag är så taggad på de här. De heter Radiant Cream Color Stick. De kostar 199 kronor styck. Och som sagt, det är 3 för 2 nu då. Så jag tänker helt enkelt att vi börjar med det här. Jag har allting på mig under. Jag har Clarins, vad heter det? Foundation, det här är en av mina favoriter, Skin Illusion. Och den har jag blandat ihop med Skin Glass från Natasha Denona. Sen har jag tagit lite Huda Beauty Faux Filter Concealer som är en av mina favoriter. Och på ögonen så har jag faktiskt Kylie Cosmetics, deras Bronze Palette. Och det har jag spelat in till min TikTok och kanske kommer på Instagram också om ni vill det. Hur man gör luckan är väldigt simpelt. Men, så jag tänker att vi hoppar direkt in på de här. Och jag börjar med att ta ut de här två då som ska vara som bronzerstick. Och alltså jag älskar krämprodukter och de här ska tydligen vara så bra. Kolla vad snygga de är. Alltså de är ju i perfekt storlek så bra. Jag har köpt i färgen Good Vibes och Beach Breeze. Och som sagt det fanns 4, jag tog bara 2. Ooh, det här är alltså Beach Breeze. Och det här är Good Vibes. Oh, den är mycket mycket rödare. Jag kan säga direkt att jag kommer tycka om den här bättre. Den första. Och som sagt, jag är glad att jag köpte, för det var den här jag tittade på i första hand. Men nu är jag jätteglad att det är den här, tror jag, som kommer att bli bra. De är så pigmenterade. Jag visste att jag skulle swatcha en hel del. Det blir ju alltid så. Så jag tog med en sån här liten blöt wipe. Låt oss testa. Då testar vi alltså Beach Breeze. Och den är väldigt pigmenterad, så jag försöker att inte trycka för hårt. Jag tror att jag kör ena sidan först. Ska jag köra med en borste? Jag tror det. En av mina favoritborstar till produkter, vad heter det, till krämprodukter så här, Ergonomic Base från Hiccup. Men jag älskar ju, oj vad fin. Jag älskar ju svamp. Oj då, de är väldigt pigmenterade. Så a little goes a long way. Ännu mindre än vad jag tog, och då tyckte jag att jag tog lite för att jag höll så himla löst i sticket. Men kolla vad den bländar ut ändå. Jag har en helt kladdig bas, jag har inget puder på basen. Ja, den är ganska... Som sagt, nu köpte jag ju bara 2 färger. Jag tyckte det var svårt att välja, för att jag ville helst inte swatcha för mycket i butik, så att jag får mitt första intryck här i videon. Den här färgen passar ju mig, men jag skulle säga att den är lite, lite för mörk. Jag tror egentligen att jag skulle ha en lite, lite ljusare ton. Men själva, eller ljusare nyans, men tonen är bra. Men jag tror ändå att, eftersom jag ändå har Good Vibes här, den här tror jag att jag kommer tycka bättre om när jag har lite brutan så. Ser ni vad röd den är? Jag är säker på att det här var bronzerstick. Men det måste det väl vara. Colorstick heter ju... Jo, men det måste vara Beach Breeze. Eller är de liksom, svårt, jag tar samma borste i alla fall, så noga är vi inte. Alltså jag tror att alla är liksom så här multi-use, du kan ha dem som blush, du kan ha dem som C. Och jag tror att man ganska tydligt ser att det här är ju mer en solkysst känsla på min hud. Än vad, alltså det här är mer av ett rouge för mig. Jag gillar inte den tonen alls faktiskt, jag kommer ta samma svamp som jag hade till foundationen och blända ut den här lite. Och sen kommer jag nog lägga lite på den andra sidan. Men det är också så att vissa hudtoner vill ju ha en rödare ton. Men jag skulle säga att det här inte är min ton. Den här kommer jag nog inte använda som bronzer. Utan jag lägger lite av den här. Nu slänger jag iväg korken. Jag lägger lite utav den här. Det här var ju alltså då Beach Breeze. Formulamässigt då. Nu när vi har pratat klart om färgen. Ni ser ju hur fort den bara. Alltså den smiter ut så fint i huden. Jobbas in jättefin. Jag gillar krämigheten, den verkar inte lyfta min bas speciellt mycket. Som sagt, super super krämig. Jag tycker att det är lite mycket här, men det är väl för att jag tar svampen nu. För att jag hade det andra lagret först. Men alltså, super
lätt bländade, superfina att jobba med. Jag verkar inte lyfta min bas på något vis. Älskar. Mycket lovande. Alltså typ alla mina favoritkrämprodukter, inte riktigt alla men många, de är så dyra. Typ mitt Milk Makeup Stick och sånt är ganska mycket dyrare liksom. Så I'm very excited about that. Jag slängde iväg korken då. Men den färgen som jag hade rekommenderat till någon som har ungefär liknande färger som mig är alltså Beach Breeze. Men jag tycker, jag hade gärna haft den lite ljusare. Det tycker jag verkligen. Men den kommer ju funka. Absolut. Om ni undrar då vilken färg jag har på Clarins, så är det 103 Ivory. Den här är helt magnifik och det är en väldigt bra färgmatch på mig. Så ja. Bronzersticket, mycket mycket bra. Jag tror sen att vi ska ta ut både, jag tror vi kör, ja, jag tror fan att jag kör highlighten först hörni. Jag kör highlighten först. När jag har bara krämprodukter på ansiktet, då gillar jag bronzer, highlighter, sen rouge. De här är då lite annorlunda i färgen som ni ser. Bronzersticken är typ mer koppriga och de här är guldiga, men de är jättefina. Jag har då båda färgerna som fanns som highlight. Jag är lite osäker på om det fanns fler, men på mitt lokala Kicks här i Kalmar så var det de här två de hade. Och det är Moonlight och Infinity. Och de ser så fina ut. Det är en som är mer rosa och en som är mer champagne. Och här tror jag spontant att de skulle haft en mer bronsig variant för en lite mörkare hudton. Men vi kör Moonlight här först då. Jag drar på ganska mycket. Aff, vad fin. Jättefin, rosa ton, inte superpigmenterad, bara mycket sheen hörni. Och, åh, kolla den här heter Infinity. Okej, jag tar tillbaka lite vad jag menade med färgerna. Vanligtvis när de är så här ljusa så kan det vara svårt för en mörkare ton, men de här är så pass transparenta i basen, ser ni? Den har liksom ingen färg utan det är skimret som är färgen. Så, I'm very excited, jag tror att de flesta av de här skulle funka till de flesta. Jag tror att jag kommer köra Infinity idag, eftersom jag har det här bronsiga going on. Jag målar på hela undersidan utav min sån här och trycker. Det hände inte ett jävla dritt, eller? Vi ska se här, jag målar lite till. Där, nu så. Oj, oj, oj. Kolla vad mjuk och fin, kolla skillnad på sidorna ändå. Okej, jag satt i halsen så det bara flög om det här. Tårarna rinner. Men så här mycket produkt är det i. Det är 7 gram, jag tycker att det är ganska mycket. Den kommer räcka er otroligt länge. Gud vad jag satt i halsen. Jag satt i fel strupen när jag tog en liten, ett litet andetag. Men ja, jag kör lilla svampen på båda sidorna. Fantastiskt fin highlighter. Väldigt, väldigt mjuk highlighter. Jag tror att någon som gillar ett... men som sagt, en mjuk sheen skulle gilla den här. Nu tar jag den andra som heter Moonlight bara. Och måla lite här, uppe på min allra högaste punkt. Den är verkligen rosa. Gillar man ett väldigt skimrigt blush så skulle man kunna köra den här på blushet. Men jättefina. Jag är ju inte, jag älskar krämprodukter. Det enda kategorin som inte är min favorit inom krämprodukter, som jag inte föredrar framför puderprodukter, är just highlighter. Det finns jättefina både flytande och krämhighlighters. Men ofta tycker jag de är lite mesiga. Men kolla här, nu har jag tagit ganska mycket. De var mycket mjukare från början. Men alltså, superfin verkligen. Jag bara kände det på mig, du vet, att Beautex skulle släppa de här bra. Jag bara kände på mig liksom att det här skulle bli amazing. De här ser ut att vara då i rosé. Oh, de är riktigt fina tycker jag. Och jag valde... två stycken, en som heter Spring Fling och en som heter Summer Romance. Och de var väldigt, väldigt skrikiga de här tycker jag. Oj, vad lågpigmenterad. Då förstår jag varför de var så skrikiga. Det här är Spring Fling, ni ser hur den ser ut där. Väldigt stor skillnad. Spring Fling och sen har jag då Summer Romance. Oj, hopp, hopp, hopp. Åh, kolla den här färgen. Jag hade innan ett lite liknande. Oh my god. I love you. Så krämigt och så himla fin färg. Alltså kolla vilken ton.
en true typ raspberry verkligen. Den hette alltså Summer Romance. Men vi kör Spring Fling och jag tror att jag gör så här nu. Kolla min kind. Beauty Act har gjort det här alltså. Shit. Vi målar lite först. Nej, lägg av, kolla vad fint. Alltså det ser ut som att jag har haft, och okay, nu blev det väldigt mycket. Det ser ut som att jag har haft världens bästa sommardag. Kolla vad fint. Jag tar typ ingenting att klaga på. Ingenting. Jag älskar förpackningen, jag tycker mängden och priset är bra. Kolla vad lättare med att jobba med. Oh my fucking god. Säger jag ju bara. Den här läppen. Det är ju multi-use-produkter, så du kan ju använda dem till massa olika saker. De har castor oils, avocado oil, massa så för att ge en subtle buildable color. Och jag tycker verkligen att de är buildable. Man kan verkligen få mycket mer färg ju mer man tar. Lätt att blända ut. Superfina, superkrämiga. Jag tror att det här bronsersticket kommer bli en bästsäljare. Jag bara känner det på mig nu. Rogen, alltså kolla läppen. Det här är ett så trevligt släpp. Så jättefint jobbat utav er på Beauty Act och Kix. Jättefint släpp, jag ser fram emot de andra färgerna. Jag måste nog definitivt skaffa resten av färgerna med. Så kanske vi kan göra en liten sorts video typ på några av de andra kanalerna. Men superfint släpp, jag tycker definitivt om ni är sugna på krämprodukter att kika in på dem. Och som sagt, jag tror i uppspelande stund när jag släpper den här videon att det är 3 för 2 på allting ifrån Beauty Act. Så shoppa lugnt, allting finns länkat här nedanför om ni är sugna på att handla någonting. Så syns vi igen snart.